Världens viktigaste sjövägar håller på att glida väst ur händerna. Arabvåren och den snabba utvecklingen i Kina och Indien har ritat om kartan. The West is in decline because the rest of the world is catching up. Nya spelare hotar den rådande balansen. Och maktspelet är i full gång. I Dokument utifrån ikväll, på väg mot en ny världsordning. Handelssjöfarten är grunden för den globala ekonomin. Och navet i världshandeln är Mellanöstern, som är huvudkällan för världens viktigaste råvara, oljan. Men farlederna smalnar av till trånga sund. Det är dessa flaskhalsar som är nyckeln till kontroll över Mellanöstern. Den smala passagen till Persiska viken heter Hormuzsundet. En femtedel av världens oljekonsumtion passerar här. Iran står nu mot USA och Israel i en konflikt som gör sundet till en krutdurk. Om sundet spärras av drabbas alla som konsumerar olja. Mot sydväst leder Adenviken till sundet Bab el-Mandeb. Sundet härjas av somaliska pirater, som i sin tur jagas av piratjägare. Ett drama som kan tolkas som ett tecken på upplösning av västs makt i området. I norr ligger Suezkanalen, porten till Medelhavet. Väst har under lång tid haft kontroll över Suez. Men den arabiska våren har förändrat läget. After 500 years of Western domination, we're slowly going back to an age of indigenous control. Det finns nya aktörer och nya viljor i Mellanöstern. Helt klart är att världen behöver den här regionen och dess olja. Den kinesiska sjöfarten har ökat kraftigt och kinesernas inflytande växer, ofta på amerikanernas bekostnad. One single power running everything around the world is just unsupportable. Ett nytt omfattande maktspel har inletts. Spelplanen sträcker sig från Libyen till Iran och från Medelhavet till piratvattnen utanför Somalia. Det som händer i de här farlederna är av stor vikt för hela världen. Och det bästa stället att beskåda det hela är från däcket på en oljetanker. The Progress is a 228 meter long oil tanker. It's loaded with jet fuel from the Persian Gulf destined for Europe. Det här fartyget bidrar med en liten del av den trafik som försörjer världen med energi. Den kanadensiske filmaren och journalisten Alexandre Trudeau steg ombord på den här tanken och följde med från Persiska viken till Medelhavet för att från havet se tecknen på hur Mellanösterns maktbalans förändras och på hur en ny världsordning håller på att växa fram. The West was in charge of the world, and whether one likes it or not, through imperialism and colonialism, and that's come to an end. Empires shouldn't really exist. In a world of multiple states, they should be able to peaceably go about their business through free exchange. That's not the world we live in. The Barren Rocks of Aden, a Piper's tune which was famous throughout the empire. The Barren Rocks. Många imperier har uppstått och fallit i Mellanösterns historia.
Det brittiska imperiets sista strid stod i Aden för 50 år sedan. Härifrån hade britterna utövat sin makt över farlederna och sunden. This port lives on oil and it also protects the sources of that oil. På 60-talet hade britterna inte resurser nog att kontrollera världen. De slängdes ut från regionen med våld. Over time, the costs of running an empire tend to exceed the benefits. And that's why empires don't last forever. Storbritannien hade inte längre råd. Men väst fick en ny ledare. After the war, the US was in a position essentially to work out ways to organize and control the world. Vid slutet av andra världskriget tog president Roosevelt emot kung Ibn Saud ombord på ett amerikanskt krigsfartyg. The United States was quick to see, not least because it was quick to see the importance of oil, that the Arabian sands were going to be of enormous strategic importance. It's control. You want to control it because it does yield substantial measure of world control, control others. Saudiarabien var på den tiden ett outvecklat ökenland och USA producerade mest olja i världen. Men världens oljekonsumtion bara ökade, så var man än hittade olja så pumpades den upp för att tillfredsställa det omättliga behovet. The notion of a Saudi Arabia as an American client state was really Roosevelt's peculiar legacy to the post-1945 world. Bolaget som bildades genom det saudisk-amerikanska samarbetet fick namnet Saudi Aramco. 65 år senare är det fortfarande världens största oljeproducent. Och dess enorma oljereserver gör att det kan behålla sin ställning ett bra tag till. You cannot miss Ghawar, it's the largest and biggest oil and gas field in the world. And it's going to be producing oil forever. Our proven reserves standing at 260 billion barrels for the whole kingdom. The sky is the limit as to how much the Saudi reservoir, especially Ghawar, can give us. Saudi Arabia made a huge amount of money out of oil, but Saudi Arabia invested that wisely on its people and on the country. Saudierna lever i ett land med hög levnadsstandard och politisk rigiditet. We here in Saudi Arabia know pretty well what we want from our government and what kind of political system we have. And we have shown the world that we're quite happy. Delar av öknen har nu blivit lekplatser för unga män. I kungariket garanterar oljerikedomarna ett politiskt lugn. Men den saudiska oljan exporteras med tankefartyg och man är helt beroende av att farlederna hålls öppna. Det är främst därför det finns så många amerikanska baser här. We control the sea. We dominate the globalized world economy. That gives us a power nobody else has. En viktig del i USA:s stormaktsroll är kontrollen över oljetillgångarna. Oljetankrar som Progress kan känna sig säkra tack vare det gamla amerikanska maktmonopolet i området. Pax Americana ser till att det här bara blir ett rutinuppdrag för kapten Amo och hans filippinska besättning. Persiska vikens farleder är än så länge trygga. Men fartyget passerar nära kusten till ett land som inte riktigt passar in i Pax Americana. Iran. I början av 50-talet försökte Iran frigöra sig från västs kontroll och nationalisera sin olja. USA och Storbritannien satte stopp för det genom att stödja en foglig ledare, shahen. Sovereignty of others would not be permitted if it challenged US power, but without direct administration. When this
entire scheme went wrong in 1979 when the Shah's regime fell. Something far worse from the vantage point of Anglo-American power came into existence. Trettio år senare står Iran fortfarande emot den angloamerikanska makten och man strävar efter att ta kontroll över Hormuzsundet. There's only one entrance and exit to the Persian Gulf here, the Strait of Hormuz. The Gulf also has the world's greatest oil reserves, and most of this oil has to travel by ship out of the Persian Gulf through the Straits of Hormuz, one of the world's most important choke points. Hormuzsundet kan hotas från land. Det kan bombas och mineras. Irans närvaro norr om sundet är en källa till ständig oro för västmakterna. Hotet från norr betyder att väst aldrig kan få total kontroll över oljeflödet. Om sjöfarten skulle hejdas, även om det bara var högst tillfälligt, så skulle oljepriset skjuta i höjden. Här transporterar tanken Progress värdefullt jetbränsle. Men kapten Amo tänker inte så mycket på marknadspriset på sin last. Nere på däck rustar besättningen fartyget för en helt annan osäkerhetsfaktor. Sjöfartens äldsta fiende lurar i vattnen föröver. The Progress is passing through one of the world's most vital maritime corridors, and these waters are infested with pirates. Fartygen måste klara sig själva och sköta sitt eget försvar i Indiska oceanen. För piraterna är en oljetanker det bästa tänkbara bytet. So far now the Indian Ocean is a mess with these piracy incidents. Now our life is different than before. Our profession is no longer entertaining. Skärtråd, dockor, vattenkanoner och beväpnade vakter är utplacerade för att bekämpa eventuella pirater. Besättningen på Progress undrar varför stormakterna, som har gjort så mycket för att säkra oljetransporterna, inte anstränger sig mer för att radera ut det här hotet. Off the coast of Somalia today, pirates hijacked yet another cargo ship. C'est le deuxième pétrolier en deux jours à tomber aux mains des pirates. La piraterie a connu l'an dernier un bond de 40% dans le monde. Piracy is the maritime ripple effect of anarchy on land, and Somalia has the longest coastline of any country in mainland Africa, and it's a failed state. So it's no surprise that there is piracy there. Somalia lider återigen av svår torka. I många år har landet plågats av naturkatastrofer och våldsamma konflikter. 1993 slutade USA:s intervention i landet med katastrof. Piraterna har spridit det somaliska kaoset långt ut på havet. Lokala entreprenörer har hittat ett sätt att tjäna stora pengar på Somalias två stora tillgångar. För det första, arbetslösa med desperat behov av pengar. Och för det andra, en mycket lång havskust. Många av piraterna anser att de bara utkräver ett slags rättmätiga tullavgifter. De ger sig ut på Indiska oceanen i små, öppna båtar. Jakten kan pågå i flera veckor. Idén uppstod under en underlig somalisk blandning av hopplöshet och företagsamhet. Desperate people taking desperate measures to earn a living in Somalia, where there's no industry, there's no factories, there's no opening. The gun is your employer. With the gun you can make a living.
Den här gruppen pirater vilar mellan två uppdrag. De fördriver tiden med att tugga katt. Sådär är nu en gång i brusikin. Jag är en frigli och jag är nu en axel. Och jag har nu en axel med en man. Läkaren inte är chogan, valla dirar henne. Marnam dinin. De somaliska piraterna har orsakat sprickor i Pax Americana. USA har inte längre full kontroll över oljetransporterna. The Progress has arrived in the Gulf of Aden, one of the world's busiest, most strategic and dangerous waterways. Fartygen håller ihop som en flock får som jagas av hungriga vargar. Det är de svaga och egensinniga som utses till byten. Men numera jagas även vargarna. If you want to continue to transport 90% of the goods of the world at sea, you have to take measures that the free use of the open sea is possible. And the only way to deal with that right now at sea is by warships. En dansk fregatt har fått i uppdrag av NATO att bekämpa piraterna. Hela Europa behöver varor och olja från öst. Och USA kan inte ensamt krossa piraterna, så Danmark har i likhet med Sverige anslutit sig till jakten. Men jakten har inte haft någon större framgång. Hotet finns fortfarande kvar. Havet är för stort för att kunna övervakas effektivt. Danskarna prövar därför en ny taktik. De patrullerar den somaliska kusten. Just looking for any kind of activity inside on the beach to see if there's any kind of activity for pirates or anything. As long as the pirates are on the beach, they don't do piracy. Men även i de fall då man griper misstänkta pirater måste man oftast släppa dem igen. It's better than looking after them here that we release them. The task is to prevent piracy, not to catch them. We took two skiffs and the half of the crew were guys we had on board. Registered them again and they were released. Den aktuella taktiken innebär att man måste bekämpa samma pirater gång på gång. Därför kommer väst att få ha kvar sina krigsfartyg i de här vattnen under lång tid. Man skulle nästan kunna misstänka att det är det väst vill. Piraterna är nämligen inte det enda skälet för att öka den militära närvaron här. Det här gamla cementlastfartyget ser helt normalt ut. Det är flaggan som intresserar besättningen på den danska fregatten. The ship was registered in North Korea and bound for the southern part of Somalia. Fartyget går mot hamnstaden Kismayo, en viktig hamn för den terrorklassade islamistiska rörelsen Al-Shabaab som kontrollerar södra Somalia. Det här ingår inte i danskarnas piratjakt, men fartyget kommer ändå att bordas av en specialstyrka. Just talked to the master of the ship. Everything has been conducted with his consent. And we just provided him some guidance in regards to countering pirates. Om västs kontroll över de här vattnen minskar och piraterna ges mer utrymme, så ökar risken för att västs rivaler stärker sin position. Det här är trots allt ett maktspel där alla stora spelare har satsat högt.
the Chinese, the Russian, the Iranian, all of the powers that want to claim that and have interests that go beyond their immediate areas are going to be there. Pirates have a history of drawing navies into long-term operational involvement in regions where they otherwise wouldn't go. Men framför oss finns nya hot mot farlederna. So it's 5 a.m. The Progress is finally reached the Bab el-Mandeb. This is Yemen. This is Djibouti here. All the traffic from Asia, all the traffic from the Indian Ocean, from Africa, converges here to move towards Europe and vice versa. Very, very strategic waterway. Bab el-Mandeb betyder tårarnas port och spänningarna är stora här. Sundet är sjöfartens genväg mellan Asien och Europa. Det är smalt och den omgivande regionen är politiskt instabil. Alla rederier behöver lugna hamnar där de kan få nödvändig service. Djibouti är den fristad som ingen kan undvika. Djiboutierna är inte pirater. De har funnit fredliga sätt att tjäna pengar på sjöfarten. Hamnstaden myllrar av utlänningar. Här ställs vänner och fiender öga mot öga. Alla övervakar alla och att bevara freden är i allas intresse. Fransmännen var en gång Djiboutis kolonialherrar. De är fortfarande här. Det är amerikanerna också. Deras bas är ett högkvarter för specialoperationer och drönarattacker i regionen. Japaner och ryssar finns också här. Till och med iranierna har markerat sin närvaro. Den islamiska republiken har betalat Djiboutis nya parlamentsbyggnad. Irans tydliga ambition är att vara en tung politisk och militär aktör i regionen. Iranska jagare patrullerar Adenviken. Deras officiella uppdrag är att bekämpa pirater. I think that piracy provides an opportunity for them to showcase their naval forces and to demonstrate some capability. Piraternas närvaro har lett till att alla deltagare i det stora maktspelet har ställt ut spelpjäser vid tårarnas port. Men längre norrut, där tanken Progress nu seglar, står ännu mer på spel. The European powers built the Suez Canal in the 19th century so they wouldn't have to go around Africa to get to their colonies in the east. Some 140 odd years later, it's still a main vein for the worldwide exchange of commodities and manufactured goods. Dygnet runt, året runt passerar fartyg här, på väg till eller ifrån avlägsna hamnar. Suez skiljer Afrika från Asien. Britain prepares for the worst in the Suez crisis. 1956 uppstod en militär konflikt om Suez. Egyptierna ansåg att kanalen var deras, men de västländer som hade byggt den ville inte släppa kontrollen. Egypt from the late 19th century right the way through until the 1950s. Was a vital part of British imperial communications. President Nasser continues to defy the Western powers and his seizure of the canal. The Suez Crisis of 1956 was really like a last spasm of a dying beast. If it hadn't been clear before that the British Empire was a busted flush, it was clear to everybody. The United States was not consulted in any way about any phase of these actions. The United States thinks of itself as an anti-imperial phenomenon. But the United States appeared to be playing a very similar role in the world to the role that the British had played before.
USA verkade för att återlämna kanalen till Egypten. Amerikanerna trodde att de skulle kunna hantera den egyptiska nationalismen. Men istället blev det ytterligare två krig där Egypten och Israel var inblandade. Först 1978 lyckades USA försäkra sig om Egyptens samarbete i Pax Americana. De köpte samarbetsviljan med ett stort årligt anslag till den egyptiska militären. Suezkanalen var därmed öppen även för Israel. USA:s bidrag spelade ingen större roll för det egyptiska folket som förblev mycket fattigt. Korruptionen grasserade och arbetstillfällena var få. Bland egyptierna växte missnöjet med makthavarna och på 2000-talet stärkte de digitala medierna banden mellan människorna. We've seen in the Arab world a considerable penetration by the internet, by several dozen satellite television services. You have now reactions to events that move in a sort of wave pattern over the course of seconds from Morocco to Yemen and Oman. ...2009 besökte Barack Obama Kairo. Hela arabvärlden väntade med spänning på att få höra vad han hade att säga. The ability to speak your mind and have a say in how you are governed. These are not just American ideas, they are human rights. And that is why we will support them everywhere. Två år senare förändrades allt. Frågan är om den arabiska våren kommer att gynna USA:s intressen. Den gamla frågan kvarstår. Kommer USA att kunna hantera regionens nationalism? Viktiga amerikanska vänner har störtats. Mubarak, den förre egyptiske presidenten, har ställts inför rätta. And all Egyptians were really disgusted with what he was doing. We really felt that the man became like, I'm sorry, a prostitute. Det som står på spel är kontrollen över Suezkanalen. En återuppväckt populism kan politisera tillgången till kanalen på samma sätt som 1956 då Nasser var nytillträdd president. There's a revolution going on. We should certainly not assume happy clappy pro-western democratic regimes run by Google executives. That's the 0 to 1% probability scenario. A more likely scenario is Islamist regimes, which may well be more unpredictable. Islamisternas framgångar i valen innebär ett steg bort från utländsk kontroll. They won't take dictation from abroad. They won't rely for their survival on support from a foreign country. Freden med Israel har aldrig varit särskilt populär bland egyptierna. The question that many Arab publics pose is how can you cooperate with the United States when it is so firmly supportive of Israel, and Israel is humiliating and even killing such a large number of Arabs. Och trycket ökar i takt med att muslimska brödraskapet får fler anhängare. When governed Egypt will be supporting the Palestinian cause. I don't think that war is an option at all now. But everything has limits. Det är många som befarar att det inom några år kommer att bli besvärligare för fartyg som Progress att ta sig igenom Suezkanalen. Inshallah, Shamandura, Safra.
Today we have a world not only inhabited by politically awakened peoples, but of states that no longer are under the domination of the West, and that's an enormous change. En stat som har mycket att förlora på den försvagade amerikanska kontrollen är Israel. Det är Tisha B'Av i Jerusalem. En dag för sorg och klagosånger. Judarna sörjer förstörelsen av det första templet. De religiösa upprörs av händelser som utspelades för 1000 år sedan. Men deras politiska ledare koncentrerar sig på dagens faror. A nuclear-armed Iran would ignite a nuclear arms race in the Middle East. The threat to my country cannot be overstated. We must take calls for our destruction seriously. Israel tar emot mer amerikanskt bistånd än något annat land. Men den israeliska politiska ledningen är orolig över tecken på ambivalens i Washington. There is an understanding in Israel that the reliance on the United States is becoming less ironclad, that the United States policy is chaotic, that it's being pushed and pulled in different directions and it's not systematic. Iranfrågan har blivit het i Washington. President Obama vill ha mer sanktioner. Hans republikanska rivaler stödjer israelisk aggression. We can't continue to express a point of view that sounds like we're more concerned about Israel taking action against Iran than we are about Iran becoming nuclear. Det finns inga bevis för att Iran ens har fattat beslut om ett kärnvapenprogram. Men USA:s närmast allierade i Persiska viken talar också om kärnvapenfaran. We want a Middle East that is completely free of weapons of mass destruction. That should and must include the state of Israel. Israel har redan en stor kärnvapenarsenal. If they get a few nuclear devices of uncertain quality with no second strike capability, with air and defenses that can easily be penetrated at will, what kind of a threat does Iran pose? Premiärminister Netanyahu antyder att man kan anfalla Iran utan USA:s godkännande, även om man inte kan bevisa att iranierna har kärnvapen. Israel always reserves the right to defend itself. I think he's been pushed into a corner, in part because of his own rhetoric. If sanctions go on for another 6 months without change, then force will happen. Målet skulle i så fall bli förstörelse av alla iranska kärnanläggningar, de civila och de eventuella militära. Iranierna ser inte oväntat situationen på ett helt annat sätt. De är hotade, och de hotar ingen. Its strategic doctrine is defensive. Iran is surrounded by countries which have nuclear weapons. Israel, major nuclear weapons state, Pakistan. The countries on its borders have been occupied by a hostile superpower, the United States. What country in the world could have a greater need for deterrent? Iran har bara konventionella vapen att försvara sig med vid ett eventuellt anfall. De kan svara med att avfyra robotar mot Israel. Eller så kan de gå till anfall i Hormuzsundet. Minor och snabba båtar med raketer kan användas för att sänka oljetankrar. Vattnen där Progress inledde den här resan skulle snabbt bli ett slagfält. Oljeflödet skulle stoppas. These things have a way of escalating. And if the government develops this idea of kill or be killed,
then yes, it will probably be quite wrathful. And I don't think that anyone has much to gain from this. Ett desperat Iran skulle också kunna slå mot oljekällorna och mot produktionsanläggningarna längs de arabiska monarkiernas kuster. Abu Qaiq-fältet står till exempel för 10% av världens råolja. Ett krig mot Iran skulle kunna stoppa stora delar av oljeproduktionen och driva priserna i höjden. Det hotet är också en sorts avskräckning. Men Iran skapar avskräckning även på andra sätt. Öriket Bahrain är av stor betydelse i Persiska viken. Här är shia-muslimerna i majoritet. Den här bron sammankopplar ön med Saudiarabien. På våren 2011 kom saudiska styrkor över bron för att hjälpa örikets makthavare att slå ner upproret. Shia-majoriteten krävde stärkta rättigheter. Den sunnimuslimska monarkin var allvarligt hotad. Saudierna slog genast fast att demonstrationerna i Bahrain var ett iranskt trick. These people from the second day were carrying the flag of Iran. It was the interference again of Iran in one of the GCC countries. So Saudi Arabia and other GCC countries came to the help of Bahrain because it wasn't a movement of the people. Man kan spekulera om Saudiarabiens motiv. If in Bahrain you had a real constitutional monarchy that worked, and it, in my view it could, it would be even more dangerous to the Saudis. I Bahrain finns en mycket viktig amerikansk flottbas. En folklig revolution här skulle hota USA:s maktställning i Persiska viken. The Saudis want very much the United States to maintain a very strong position in the Gulf, and therefore the Saudis pushed that little Iranian card. Osäkerhet grumlar Persiska vikens vatten. Because every country is potentially in play, there's really one big strategic question out there. Which regime lasts longer, that in Saudi Arabia or that in Iran? USA har fortsatt att ligga lågt när det gäller de bristande mänskliga rättigheterna i Gulfstaterna. Det amerikanska försöket att demokratisera Irak blev negativt för väst och positivt för Iran. Demokratin i Libanon gav makten till Hezbollah. Demokratin i Gaza gav makten till Hamas. Båda står nu nära Iran. Iran is the beneficiary of American blunders. Its influence expands, its appeal increases, its mischief making has more opportunities. Israel vill förhindra att Iran får ännu större inflytande och talar därför om förebyggande anfall mot kärnanläggningar. Because of the way they've been constructed, at most it would set back the program. It wouldn't completely destroy it. För att få större effekt behöver Israel amerikansk hjälp. Is the United States incentivized to take military action against Iran in support of Israel? That's really the key. Now, from the vantage point of many Americans, the answer must be no. Why should we do that? We've just done a couple of nasty, expensive wars in Afghanistan and in Iraq. What's in it for us? A war with Iran would be disastrous. There was this one American general, and he said if you liked Iraq and Afghanistan then you'll love Iran. Det är en farlig politisk balansgång där båda sidor utmanar ödet. Hotet om krig hjälper de israeliska ledarna att ta bort uppmärksamhet från inhemska problem. De amerikanska ledarna har inget emot att påminna världen om sin stormaktsstyrka. De iranska ledarna får en chans att samla folket och vinna sympati i hela regionen. Och allt sammans påminner världen om att oljesjöfarten och därmed hela världsekonomin är hotad av kris. Det handlar inte bara om Persiska viken. Bab el-Mandeb kan också hamna i centrum för den iransk-amerikanska fiendskapen. Tårarnas port omges av berg på båda sidor.
på den afrikanska sidan ligger Eritrea, en nation som är djupt oense med väst. Iran har stärkt sina diplomatiska band där. På andra sidan sundet är Jemen ett ännu större orosmoln. Folket är indelat i klaner och mycket fattigt. Den nordvästra delen av landet kontrolleras av en rebellrörelse som leds av klanen Al-Houthi. De är shia-muslimer och har därmed starka band till Iran. På så vis är de ett störande inslag för Saudiarabien, och saudierna har därför ökat sitt engagemang i Jemen. Saudi Arabia did not send troops to Yemen. Saudi Arabia was defending its own borders from a Houthi movement, which is another terrorist organization, which we suspect has links, very strong links, with Iran. I Yemen ledde den arabiska våren till att den västvänlige presidenten avsattes. Ett redan instabilt land skakades om ytterligare. Saudi Arabia, along with the international community, should not, or rather must not, allow Yemen to become a failed state. Efter påtryckningar utifrån iscensattes ett val för att lugna missnöjda jemeniter. Det blev ett val med endast en kandidat, den förre vicepresidenten. Om inte Jemen låg in till en oljefarled skulle antagligen ytterst få utomstående bry sig. We've had a lot of places that we've taken for granted, but they're all in play because people are no longer afraid of their rulers. Progress har nu nått det betydligt tryggare Medelhavet. Nu ligger farorna bakom besättningen. Men idag finns det inga farleder som väst har full kontroll över. Egyptens kontroll över Suez har luckrats upp, och de som tidigare varit obehöriga kommer nu in i Medelhavet. For the first time we've had Iranian naval craft going from the Red Sea up through into the Mediterranean. Det är samma fartyg som Iran använder vid piratjakt. That's certainly been a signal of challenges from Iran to NATO, which has a strong naval presence in the Mediterranean, but also to Israel. Men en annan nations närvaro här säger kanske ännu mer om det nya maktspelet. Kina har förändrat spelplanen. Kina är på väg att bli en global stormakt, men landet lider brist på råvaror. A little more than a fifth of the human race. China has about 7.5% of the world's arable land, and it's only got 6% of the world's water. This means that China needs very much to import resources of one sort or another from elsewhere. För att bekosta importen har Kina blivit världens största lågprisfabrik. Under resan med Progress går inte en timme utan att man ser ett containerfartyg på väg till väst med kinesiska varor. Kineserna har köpt och byggt ut en egen containerhamn i grekiska Piraeus. Kinas lyckade handel har gett ett stort inflöde av utländsk valuta. Because they have that treasure trove, they have that pile of reserves, the world is ultimately for sale to China. They're switching to a global commodities position, and that is a switch that I would characterize as the imperial switch. Kineserna har öppnat sig mot omvärlden som aldrig förr och har ett enormt behov av råvaror. Det har lett till att de har intressen över hela världen och att deras militära närvaro har ökat. I Medelhavet har Libyen blivit en viktig destination, både för investeringar och för arbetskraft från Kina. Libyen är rikt på olja, och den förre ledaren Gaddafi ville skapa nya allianser.
Under upproret i Libyen evakuerade den kinesiska flottan ett stort antal kinesiska medborgare. China had 37,000 or so workers in Libya who had to be evacuated. And it's an illustration of the extent to which China has acquired global interests. Kinesernas närvaro så nära Europa ökade västs intresse för Libyen. Den militära insatsen kunde därför motiveras på flera sätt. Today the Security Council has responded to the Libyan people's cry for help. This council's purpose is clear: to protect innocent civilians. This was explained as trying to prevent a massacre on the basis of human rights, but few people are willing to overlook the fact that Libya also is one of the major sources of oil. Den här libyska journalisten tvivlar inte på att oljan var den avgörande drivkraften för Europa. NATO is looking for oil, I think. But as long as they are helping us, we can help them in future. Kinas reträtt från Libyen kan ses som en fördel för väst, men kineserna lär komma tillbaka. I think we're going to find that they're back rather rapidly because they provide a very economical and efficient alternative to European and other contractors. Det nya maktspelet handlar om tillgång till råvaror. Och Libyen är viktigt, inte bara för oljans skull, utan också för att landet erbjuder en väg in i det råvarurika centrala Afrika. Afrika är en given råvarukälla för Kina, eftersom kontinenten har negligerats av väst. Some people have tended to treat Africa like a sort of humanitarian theme park. The Chinese treat it as a business opportunity. Go to Africa today and you will see the genesis of an empire. Råvarurika afrikanska nationer börjar lämna den västerländska follan för att göra affärer med kineserna. Men Kina har ett ännu större behov av olja från Persiska viken, både från Saudiarabien och från Iran. Men Kina har ingen stark militär ställning i Persiska viken. Only the US Navy is capable of protecting and monitoring those sea lanes. USA har vant sig vid att kunna styra vem som köper och vem som säljer oljan vid Persiska viken. Men Kinas enorma behov är inte så lätta att styra över. Det är inte troligt att kineserna kommer att ställa upp på västs sanktioner och sluta köpa olja av Iran. Och Kina är inte det enda asiatiska landet som köper olja där. Indien har också stärkt sina ekonomiska band till Irak. Indiska oceanens gamla handelsvägar har börjat leva igen och den utvecklingen har inte väst några större möjligheter att påverka. The United States is going to have a much more difficult time maintaining the Pax Americana. Väst kan inte kontrollera Somalia, vilket gör att pirater hotar alla fartyg i landets närhet. Väst försöker hantera situationen i Egypten, Jemen och Bahrain. Dessutom är USA:s närmaste allierade inte längre helt stabila. Så ser det ut efter att USA har satsat enorma summor i Mellanöstern. When the United States invaded Iraq in 2003, history was replaying itself. The lesson is, I think, fairly clear. Empires do not want to be stuck with a large long-term commitment to maintain land forces in any part of the Middle East. First of all, it's too expensive. And what do you gain from it? Most of the time you lose at your expense. In fact, their economy is in its present state partly because they were trying too hard to be everywhere. USA kan vara på väg att bli en utmattad stormakt. The United States is living well beyond its means. The
major part of our operating budget is borrowed, much of it from abroad. This cannot be sustained. Many people imagine that somehow through magic or voodoo economics, we can keep up defense spending at the current level, but that is nonsense. The U.S. Navy has gone from 586 warships during the Reagan era to 286 warships now. Svårigheterna har tvingat fram en ny strategi. As we end today's wars, I have directed my national security team to make our presence and mission in the Asia Pacific a top priority. USA vänder sig bort från Mellanöstern och fokuserar nu på att hejda Kinas expansion. It is a form of latent threat to China, saying we have the capacity to cut off your oil jugular and you can't defend it. Strategin kan innebära att stora militära resurser används mot den största potentiella fienden, vilket riskerar att göra Kina till motståndare till Pax Americana. The Chinese, they're actually very happy with the way the world is organized and they are benefiting. If only the Americans did not treat China as a potential enemy. USA:s nya strategi tvingar Kina att agera. They've just announced a big increase in military spending. A lot of it is going to go to anti-US naval forces. För tillfället prioriterar Kina sina inrikespolitiska problem. Men detta enorma rike med över en miljard invånare kan inte avstå från de råvaror som behövs för tillväxt och välstånd. Så den kinesiska ledningen vill gärna att väst fortsätter att skydda sjöfarten. It's an uncertain world. The United States is no longer going to be in sole charge. How the Chinese deal with this world? It's their problem, frankly. Om väst börjar vackla så blir Kina lidande. Och om USA och dess allierade ska angripa varje uppstickande nation så lär det aldrig bli någon harmoni i världen. The West is in decline because the rest of the world is catching up. Om väst ska behålla sin dominans till varje pris och om man anfaller dem som väljer sin egen väg så kommer man troligen att få utkämpa en hopplös strid. Eran med en enda stormakt är över. There will be multipolarity sooner or later, and now it is a bit sooner than they expected. Den ekonomiska verkligheten i USA och den politiska verkligheten i Mellanöstern gör att en aggressiv politik knappast kan hejda de nya krafternas frammarsch. Och mer våld skulle bara öka farorna för sjöfarten. We already are in a multipolar world economically, diplomatically and politically, and we'll start to enter a multipolar world in a military sense as well. Är det kompromisser eller konfrontationer som ligger framför oss? Det nya maktspelet har bara börjat. Förhastade aggressiva handlingar kan skapa svallvågor som hotar hela världen. Vi är inne i ett avgörande skede. Det är dags för de stora spelarna att bestämma sig för om de ska spela fult eller schysst.